Nu ska jag be själv, eftersom du inte kan. Gud, varför har du skapat mig evigt missnöjd, rädd och så bitter? Varför måste jag förstå min bedrövelse? Varför måste jag lida som i helvetet av min likgiltighet? Om du har en avsikt med mitt lidande, så tala om den för mig. Då ska jag bära min plåga utan att klaga. Jag är stark. Jag har gjort mig så förfärligt stark. Både i kroppen och i själen. Men du ger mig ingen uppgift för min styrka. Ge mig en mening med mitt liv. Och jag ska bli din lydiga tjänarinna.